stenar. Hoppla, hoppla, hopp! Knack, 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 knack! Dunk, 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 dunk! Jaha! Ja, om ni nu tycker clowner är så roliga, hur kommer det sig då att ni inte skrattade åt mig? Alldeles nyss. Va? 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 Lägg av! Om de inte skrattar åt mig, då är jag ingen riktig clown! När en clown gör konster, då skrattar folk! Och om de inte skrattar åt mig, då ska de inte få skratta mer överhuvudtaget! Jag ska minsann visa dem, de ska få se att jag är clownen man inte bråkar med. Stopp i magens namn! Du är fascinerad! Du är underminerad! Jag vill ha ett samtal med dig! Kraxi! När polisen pratar, då är det viktigt att alla är tysta och lyssnar. Jag är kroppspolisen för dig. Är det någon som vill lukta på min äckligt vedervärdiga kroppfot? Nej! Nej! Vill du? Jag kom hit då. Nej! Oj, oj, oj! Skvallra för mamma! Åh, vad jag blir rädd! Vad måste man göra först innan man lånar någonting? Det vet jag, man tar det! Ge hit din t-shirt! Gömmer du dig bakom ditt barn? Din fegis! Har du tagit alla grejerna? Va? Är det du eller jag som har tagit alla grejerna? Är det du eller är det jag? Det är du! Det är hon! Den hand i min, ja vi är bästa vänner. Vi har det bra varenda dag som vi får vara tillsammans. Vart än jag går. Nej, det måste vara något fel. Ja, jag provar att säga någonting elakt till barnen istället. Du är söt. Jag är söt, ja. Ja, men det var väl snällt, Potta? Ja, nu kom det igen. Du kom bara ihåg vad du skulle göra. Jo, jag kommer ihåg, ja. Poppe, vad ska vi hitta på dig då? Jag vet! Jag badar honom i grus, jag matar honom med sniglar och kissar i hans öra så han får svårt att höra. Nej! Varför ska jag börja på? Vad ska Hoppe göra då? Ja, men han får göra efter dig. Kom igen, skriva snäll. Kolla! Vet du vad som händer med bråkstakar? Jag är ingen bråkstake. Ja, om du inte gör som jag säger, då är du en bråkstake. Men det är alltså en bråkstake. Det finns inget värre än att vara en bråkstake. Du ska akta dig för att vara omedgörlig. Ingen vill ha med en bråkstake att göra. Jag vill bara välja mina kläder själv. Men vet du vad? Om du ska vara på det här viset, så får du stanna kvar här inne och fundera över vilka kläder du faktiskt vill ha på dig. Den här vill du ha på dig. Ja, under tiden kan du passa på att städa upp här inne. Jag kommer tillbaka alldeles strax. Då ska här vara rent, fint, ordentligt, polerat, gnuggat, sopat. Ja, få lite lilla bortsövne. Puss nu då. Vi kan inte blandas om. Hur skulle det se ut? Gröna kläder, blåa kläder, svarta kanske vitt. Det har killar till. Röda kläder, rosa kläder också vitt förstås. Men du kan också gå, kan gå till utlåt. Traktorer, motorer, kulor och pistoler. Jag står under vagnar och dockar i sin stor. Chihuahua! Vad är det? Importe Chihuahua! Är det någon här? Är stora, starka, arga
Wow! Wow! Jag är ett spöke! Wow, vad bra! Hjälp! Jag är livrädd för spöken! Wow! Wow! Spring i panik! Nej! Nu får du bara slut på de här dumheterna! Stopp! Hjälp! Spöket!